Under en inspektion av forntida ruiner börjar två unga arkeologer, Johan och Sara, och deras vän Peter, plötsligt att sjunka ner i en virvel av sand. När dammet lagt sig stirrar de häpna ut i en jättekammare med enorma reliker och fornlämningar från en annan civilisation. Och där, längst bort i grottan, ser de en dörr med en märklig inskrift. Alla som går in genom denna port förflyttas bakåt i tiden.